När nu Dusan Jajic och Isak Lidberg ska sparka igång den första halvleken på Grimsta får klartecken i detta nu och nu är finalen igång i U21. Jajic, ja, fin löpning, fin jättefin boll. Och Hammarby kan skapa någonting. Lidberg vill ha bollen och bollen i mål! Skott utifrån från David Alm. Stolpe in, såg inte otagbart ut, men Hammarby leder 1-0. Efter mål av David Alm, så det gjorde en jättefin löpning också på kanten. Håller i den mot Reutersvärd och inlägget är ganska bra. Här är riktigt farligt och bollen undan på mållinjen. Får fatt de där bollarna så kan man absolut hota Hammarby, men lite för stor felmarginal. Till Isak Lidberg som kan prova med skott i mål. Och det är 2-0. Isak Lidberg, 2-0 för Hammarby och det var inget snack den här gången. Den där bollen skulle bara in i mål. Ja, så var det gott om tid på mittfältet återigen efter ett BP-tapp och återigen Avrum som inte riktigt hänger med i försvarsarbetet. Ekdal hinner inte riktigt över för att täcka bakom sin bitbackspartner. Det är förståeligt, Lidbergs avslut distinkt. Och vad säger du, Jon, efter den här tacklingen? Jag har sett en tydlig straff för mig. Däremot så satt jag ett stort frågetecken varför man kliver in och tacklar så hårt i det läget. Det finns ingen att sätta in bollen på egentligen. BP väl med hemma. Och såg man inte lite det på rörelsen också, att han verkligen letade efter ett passningsalternativ? Onödigt att tackla. Och då kan nog den här finalen avgöras. Skulle Imad Khalili skicka in den här bollen bakom Viktor Göransson, ja då blir det ju nästan till omöjligt för BP att komma tillbaka i matchen. Imad Khalili blir på kraft. Ja, mycket snygg straff. Och domaren Jesper Ekvall kallar till sig Kouakou. Ja, han ska nog vara... han får gul kort. Han hade ju ett gul kort sedan tidigare. Så att det är... slutspelat för Christian Kouakou som får lämna matchen i den 71:a minuten. Och där gick ju det sista halmstrået då, all världens väg för Brommapojkarna. Släpper in dem mot Lidberg, bra boll för Lidberg som kan göra mål igen och rullar in 4-0. Isak Lidberg som visar kyla där när han lägger in bollen. Fin passning från inhopparen Hosni. Och det är 4-0 för Hammarby. Och saken definitivt klar när Lidberg nätar igen. Och han visar ju de här kvaliteterna tycker jag som en målskytt ska ha i de här lägena. Vi spelare som tar sig på rätt sida. Tar bollen av två ensamma stackars BP-spelare som haft en väldigt tung afton. Ja, Hammarby vinner och vi får väl gratulera Patrik Hansson och kompani för en väl genomförd säsong som avslutas då på bästa sätt på Grimsta IP när man vinner med 4-0.